Jag menar som är så... Tja! Fuck. Välkomna till en ny video. Och idag ska vi skata. Och... jag kunde inte mina skor. Så jag går och prenumerera. Och slå på notisklockan. Och like och prenumerera på Tias kanal. Hon heter Tia Balsås och sa henne. Hon är väldigt bra. Hon är så här, alltså, hon är ganska bra på YouTube. Men hon har inte släppt ut sin video idag. Men jag tror hon kommer göra det. Så gå in och kolla hennes kanal. Jag kommer inte länka. Ska jag köra av din mobil? Nej, ska jag. Så nu ska min stora syster så här, filma när jag och Olvi. Eller vänta, jag kan göra det själv. Men Tia, man kan väl klippa ihop videos? Ja, jag tycker att jag ser fint ut. Så nu ska vi visa när jag ska göra en ollie. Okej. Nej, fan. Det var min gamla. Nu ska jag gå upp till popsavit. Nu får du filma. Ska du filma nu? Tja. Jag tänker klippet förändringet. Det är hur bra den är. Alltså vi pratade bara. Känner jag. Nu är vi Olsons kulle. Och nu ska jag köra ner för en backe. Hoppas ni gillar och har prenumererat och likat. Så ses vi i nästa video. Ja, shout out. Okej. Nej, fan. Det var min gamla. Nu ska jag gå upp till popsavit. Nu får du filma. Ska du filma nu?
Mattia. Jag tänker klippa mig som är så... Tja! Fuck. Välkomna till en ny video. Och idag ska vi skata. Och... jag kan inte mina skor. Så jag går och prenumerera. Och slå på notisklockan. Och like och prenumerera på Tias kanal. Hon heter Tia Balls och saknar henne. Hon är väldigt bra. Hon är så här, alltså, hon är ganska bra på YouTube. Men hon har inte släppt ut sin video idag. Men jag tror hon kommer göra det. Så gå in och kolla hennes kanal. Jag kommer inte länka. Ska jag köra över din mobil? Nej, ska jag. Så nu ska min stora syster så filma när jag och Olli. Eller vänta. Jag kan göra det själv. Men Tia. Man kan väl klippa ihop videos. Ja. Jag tycker att jag ska ut. Så nu ska vi visa... När jag ska göra en ollie. Så nu är Emma och nu är den här videon slut. Och hoppas ni gillar och har prenumererat och likat. Så ses vi i nästa video. Ja, tja då. Tjena. Nu är vi Olsons kulle. Och nu ska jag köra ner för en backe. Va? Ja. Och när jag har gjort här, då är jag hemma. 1, 2, 3.